Då ska vi se då. Areorna av kvadraterna K1 och K2 förhåller sig som 1 till 4. Arean av K1 är lika med 9 kvadratcentimeter. Vilken sidlängd har K2? Så om vi tänker oss då K1 delat med K2 förhåller sig som 1 till 4. Sådär. Så om K1 har arean 1 kvadratcentimeter så har K2 arean 4 Om K2 har arean 2 kvadratcentimeter så har K2 4 gånger så stor area, alltså 2 gånger 4 lika med 8. Och om nu K1 är lika med det här 9 cm2 då måste det här förhållandet fortfarande gälla. som vi nu vet att K1 är lika med 9 och jag skriver en 9 här. För att det här förhållandet fortfarande ska bli 1 till 4 så måste det stå 36 här. För 36 delat med 4, det är 9. Och då måste då K2 ha en area som är 36. Kvadratcentimeter. Och om vi har en kvadrat så är alla fyra sidorna lika långa. Så. så om den där är X och den där är X så måste arean vara X i kvadrat. och Det måste vara lika med 36. Och Det tal som jag kvadrerar för att få 36 det är talet 6. 6 gånger 6 det är 36. Så längden här är alltså 6 cm, 6 cm 6 där, Så svarsalternativ B.